Hoppningarna hos miljontals fans världen över verkar nu krossas. Och Det efter att Matthew Perrys representant bekräftat att stjärnan hoppar av det planerade specialavsnittet av Vänner. Anledningen ska vara att han är i London för repetitioner av en pjäs som börjar spelas in i februari. Det skriver US Weekly. Men Vänner-avsnittet kommer spelas in ändå och sänds på NBC den 21 februari i USA.